stället för vilken som är attack egentligen, så det... Antiar... Antiar åker runt och bara fägar sig i vattnet. Kan de... Johan, är du på andra laget? Nej. Fan! Ja, stealthjet är ledig. Ja, jag tar stealthjeten och kraschar in igen. I våran Antiar, det vill säga. Noob. Snälla säg att det går att döda någon som är biofri. Full speed ahead. Oj! Toa? Ja! Fy fan vad flög! What? Skriva. Jag är helt lost och sitter och ser fällkopp. Nej, men han skrev what? I'm flying! Vart lägger han så långt?